oneman20voices.com. Hello Queens and Kings of Los Interwebos, Hedlund här från oneman20voices.com med ett nytt avsnitt i min genomspelning av Fandango, avsnitt 4. Har du inte sett de tidigare avsnitten och är intresserad av det här spelet så kika på spellistan som finns här på min YouTube-kanal. Det borde dyka upp ett kort här uppe i bild också om du tittar på YouTube. Hoppas allting är bra med det. Mår du bra? Har du haft en bra dag? Kommer du få en bra dag? Oavsett när du tittar på den här så kör vi vidare. Och jag berättade sist att vi ska nu titta på ett av de tråkigaste pusslen i det här spelet. Jag älskar allt med det, det har jag ju sagt förut. Men det här tyckte jag var så... Jag tror jag använde en walkthrough på den gamla goda tiden. Men jag tyckte att det var... Jag vet inte, det var någonting med det som jag kände var oklart. Men det som är ju helt enkelt att den här pilen ska placeras på ett speciellt ställe. Och jag visste inte ens att den gick att lyfta upp efter att man hade backat på den där. Men om man sätter ner den så pekar den åt det hållet man ska. Då var man tvungen att plocka upp den igen och så springa vidare. Jag tror jag faktiskt kan, eller har en aning om var den här ska sitta någonstans. För om man springer in de här tunnlarna som är tunnlar, det tog också tid för mig vad jag minns och inse att det var. Så om man går in här så kommer man ut på ett annat ställe. Den här. Hey, wait a second. Och går man in här, jag tror att allting är random. Eller det finns säkert allt där. Sådär. Så jag tror att det är ganska precis. Jag lärde mig nämligen och får se om det sitter kvar. Typ här. Jag tror att porten är här. Så jag testar. Nej, det var det inte. Längre ner. Minnet sviker mig. Så lite längre hitåt då. Där då. Nej, lite mer. Gud, jag trodde verkligen att det var... mycket högre upp. Då svek mitt minne med. Här då. Nej, det gick jag lite för långt. Så förstår du principen, jag skulle ha gått med den här hela vägen från där den satt förut. Så där. Nu då. Yes. Jag vet inte hur stor hitboxen är för att träffa rätt med den där pilen, men det känns som att den var... Oj, vad lågupplöst den här filmfrekvensen är. Loteria. Så, då har vi den tråkiga delen avklarad i alla fall. Ja, just det. Jag får alltid för mig att den här... ska visa med musen. Jag får alltid för mig att luckan är här, men den är faktiskt mitt i. Okej. Ja, då så. Springer vi tillbaka. Springer vi till ett av de roligare pusslen. Jag kommer ihåg när jag löste det. Tror jag var tvungen att ta hjälp. Vi kan faktiskt åka dit med Gladys. Jag var tvungen att ta hjälp av en walkthrough. Men jag älskar dialogen som utspelar sig. Och det var så himla... Det var ett sånt där pussel, minns jag, som när jag klarade det. Så var det så här, det borde jag ha tänkt på. Jag borde bara ha tagit det lite lugnare. Tänkt en sekund längre. Plopp! Kommer du ihåg det här ljudet, eller hur? Du minns det. Híjole, mano. What sort of unholy Christmas tree farm is this, Gladys? Gladys? Manny, check out this wheelbarrow, will you? With a couple of ATV nubby tires on the back and a two-stroke lawnmower engine, we could make one sweet go-kart. Ska vi se om jag kan titta på den? That would make a decent go-kart. Jo, jag kommer ihåg att jag tyckte att... Alltså jag förstod inte vad det var jag skulle göra. Jag hade verkligen ingen aning om vad jag skulle göra. Men jag gick till en walkthrough och när jag såg... Alltså det var ju fortfarande rätt mycket i början av spelet. När jag såg lösningen så tänkte jag... Okej, det handlar bara för mig om att stanna upp ännu mer och tänka efter. För jag var ju som sagt, det var mitt första äventyrsspel så jag visste inte riktigt hur jag skulle tänka. Men det här pusslet minns jag nu när jag berättar att det var en av de där nycklarna till att förstå hur spelet funkade. Hur äventyrsspel funkar. Så nu går vi kolla in. There's no door on this trailer. I think it's just a big generator.
careful, Manny. With the harmonic balancer turned off, those pumps might shake that tree apart. Oh, but... Oh! If we shook the tree down, those pumps would dislodge, and I could make high-lift shocks out of them for the bone wagon. Hold on. I'm going to unbalance that wheel with some Balance of these doggies. Det är den bästa. Nu kommer det. Balance these doggies! Okay, just give me a second to balance these doggies. Nu ser du att de skakar. The switch is down. Och de här fjädringarna då man säger. Och nu gäller det att komma igång och göra så här. Nej, nu är jag för långsam. Still not enough. And maybe if I move them around a little. Så stenarna trodde Gladys skulle räcka för att skaka sönder den där. Switch is up. Men det krävs lite mer tyngd. Riktigt tyngd. While you have that off, let me try moving those weights around some more. Ding, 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 ding. Låter som faktiskt ett klickbakgrundsljuden i Train Sim. Av det gamla Train Sim. Nu slår vi igång den där. Stackars Gladys. Outside of the entertainment value, that didn't do what I had hoped. Så då ska vi ta den här. Och det här var den krångliga That biten. would make a decent go-kart. För du ser de här fjädrarna, hur de studsar fram och tillbaka. Varje sån här slang här är kopplad till en sån där. Om jag ställer mig här så ser du att den övre vänstra nu är avstängd. Så om jag då ska försöka tajma det så att den skakar i samma rytm som den nedre vänstra. Så vi ser hur det blir. Okej, jag behöver sätta igång lite tidigare. Så, nu skakar han. Rätt, och då ska få de andra att... Ska jag bara se till att jag inte förstör den här. Jo, det gjorde jag naturligtvis. Nedre vänstra nu då. Så, nu skakar de. Och då ska den här andra då skaka åt, man säger, andra hållet. Så att hela trädet börjar vibrera eller bli obalanserat. Då ska vi se. Det här måste då vara övre vänstra, eller? Nej, det är nedre. Jo, det är. Nej. Ja, då tar vi den här borta. Nu står jag. Nej, där är jag. Där är jag på. Ja, det är en liten. Ser du det? Jag vet inte om det syns på om du tittar på mobilen. Men ser du att det är en liten buckla i slangen? Nu lyckades jag faktiskt helt apropå. Det var en liten buckla i slangen där. Det har jag inte noterat förut faktiskt. Until now we scraped along the ground like rats. But from now on we soar. Like eagles. Like eagles on pogo sticks! Så underbar Gladys. What a relief. I was getting concerned that our transportation wasn't ostentatious enough. Get in! Or are you afraid of heights? Så då har vi fjädringen. Då tror jag, antingen åker man ner i luckan där nere, eller så åker man här. Jag kommer inte ihåg var man kommer. Okej, då kommer man till grinden. Okej, då gör vi så här. Då går vi tillbaka. Ser vad fan som man kommer om jag åker där genom luckan. Och det styr som ett jävla alkoholverke. Vad kommer man med den här? Ja, just det. I'm scared of that sign. Va? Vad gör du? Vad gör du? Manny, jag har inte bett dig göra någonting. Vad gör du? Sluta! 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 Vad händer? Jag har ingen aning om vad som händer. Så klickar jag hit honom. Han börjar bete sig. Kom igen, kom hit. Kom sig, bra.
avbröt kommandot. Någonting måste jag. Här är en sån här del som är lite synd. Alltså, och speciellt på den tiden, alltså 98 när det här släpptes då. Om du tittar på den här skylten. Det är svårt egentligen att avgöra vad det är när man sätter en skylt åt det här hållet. Jag förstår den artistiska biten i det. Men jag kan tycka att det här är lite dåligt designat. För att det blir vad... Jag upplevde det då i alla fall. Jag upplever det nog fortfarande som ganska dåligt designat. Liksom, att den här skylten är åt fel håll. Jag hade hellre velat se den. It looks like some sort of warning sign. They'll tear you apart bone by bone and build with you a human throne. Their buck-toothed king will sit upon what once was you, but now is gone. This key unlocks the gates of hell. Steady traveler, use it well. Fallanimation non-existent. An old creepy key. Jag tänkte jag skulle plocka på den också. Kan jag gå till fots här? Ja, det kan jag. Och då kommer man till, just det, och då kommer man till grinden här. Utan Gladys, men han kommer att smyga på en. I get the feeling there's something on the other side of this gate that I'm not gonna like. Ben. Rune, det är borta nu. Benet! Nej, gipset. That doesn't look like the gates of hell to me. Maybe I'll just keep the lock on until I can assess the situation damn side. Manny! What are you doing? Hey, don't sneak up on me like that. Don't you know what's on the other side of that gate? Yeah, the way out of the forest. Demon beavers, Manny! They'll make you into a dam! Relax, Geppetto. I'm not made of wood. But Manny, they don't use wood. Geppetto, det var ju en Pinocchio-referens. Det hade jag inte ens tänkt på. Ha! Underbart. Vi går in och gör rätt sak nu. Det här var också en grej som jag behövde hjälp med, tror jag. Jag för mig det till walkthrough, för det är också inte helt klart och tydligt. Jag tror mycket har att göra med att 1, jag är 13-14 år. 2, det var mitt första äventyrsspel. Och jag har ingen aning om hur Tim Schafer tänker. Det kunde jag mycket bättre när Psychonauts kom sen. Då ska vi se. Slänga... Nej, inte lien. Inte brandsläckare. Men den här. Slänga. Och sen ta fram brandsläckaren. Och sen när vrålet kommer ungefär. Elakt, men användbart. Så kommer nästa. Det var också en sån här grej här för mig att timingen var svår på grund av... Alltså idag med en modern dator och den här remasterade versionen av spelet är det ju inga problem. Men då kom jag ihåg att input lag och allting gjorde att ibland så misslyckades jag flera gånger innan jag lyckades träffa de här. Och nu verkar det som att bäven har fastnat faktiskt. Nej, nu kommer de. Där kommer. Jag vet inte hur du upplevde det. Du får hemskt gärna kommentera. Det var kanske bara jag som upplevde såna här konstigheter. Jag hade väl mycket mer vilken dator jag hade att göra också naturligtvis. Men... Sista... Det var bara 3 stycken, eller hur? Jag för mig det. Kommer ihåg att det kändes som att det var 17 med 17 stycken olika. Nej, han fastnar där om inte jag går och ställer mig typ här. Ha, intressant. Det är inga fler, va? Nej. Kan jag slänga den här sista benen. This river seems to be made of tar, but those beavers just seem to cut through it like water. Nyckel och benet. Sen var också det är sån här konstiga OCD light, alltså grejer som jag får för mig.
när jag spelade sånt här att nej, men jag vill inte ha massa onödiga ben om jag inte behöver det. Då vill jag inte ha massa onödiga grejer i min inventory, så att då slänger jag det här. Men konstiga saker. Så jag försökte ibland, du vet, redan när jag var när jag spelade om det och nej men snälla Manny. Snälla. Redan när jag plockade upp benen där borta vid spindlarna så var jag så här, hur många behöver jag? 3, och så behöver jag 1. Så jag försökte liksom aldrig ta för mycket, inte för att det spelar någon roll överhuvudtaget, men alltså ja. This outer gate is huge. I'll need Gladys to open it. Manny, I don't know if I like driving over people. They can't feel it, they're dead. You're dead. I wouldn't want to drive over you. That's because you and I, Gladys, are friends. Oh, Manny. Jag har inte CD-ROM-byte vid det här laget. Nej, det är inte än. Det är inte än. Hello? Miss Coloma! We're here to save you! Hey, lay off the racket. The whole town's asleep. But I want a drag race! When they get a load of my car, we're gonna be the talk of the town! You're right. We're gonna have to find a good place to hide that road show. Speaking of hiding, I wonder if Mitch is here already. I'm gonna go see what I can stir up. Not a bad piece of real estate, actually. It's got potential. Det här är ju alltså Grim Fandango, mitt favoritspel. Rubacava kommer att vara min favoritvärld. Den är inte riktigt där ännu, men år 2 Rubacava är nog den favoritvärlden i ett spel någonsin för mig. Ska vi hälsa på Celso först? Kommer du ihåg Celso från början av spelet? Det gör du. Vad är det? 2 avsnitt sedan. Nej, jag minns inte. Vem är Celso? Men gå in då. Där är han. Just det. Och här är en sån här grej. Ska se om jag hittar den. Där. All these doors have numbers and pictures of food on them. What's number 22? Lengua. Wow. It's been a long time since I had a tongue. Alltså det där gör Grim så himla bra. Jag har redan visat det en gång, men den där, det tog kanske 2 genomspelningar innan jag gick förbi och läste på de här dörrarna och gjorde kopplingen som du kommer se senare. Eller om du har spelat spel så vet du vad det är. Men sådana där små grejer som de droppar, som det där med att han sa att om jag skulle vara kapten på en båt så skulle jag inte kunna ge mig förrän jag är... Eller om jag var på en båt så skulle jag inte kunna ge mig förrän jag var kapten. Och sådana små grejer, det är så väl genomtänkt. Men det finns nog mer. Hey, how do you open these? You wait till we start serving. That's how. Kan man röra ketchupplassen? I hate the way mustard spouts get all crusted like that. I have bigger things on my mind right now than condiments. Condiments visste jag inte heller vad det var. Nu vet jag. Condiment Man kommer jag ihåg till och med ifrån Lego Batman-filmen. Jag vet inte om jag slogs med honom i rollen som Robin, men jag kommer ihåg Condiment Man. This guy looks familiar. Mr. Flores, I'm ready to take you now. Manny Calavera. Is that you? Didn't you used to be taller? Också en sån här grej. I'm here to reclaim that walking stick. I broke it over the head of some hideous monsters in the forest. What are you doing here? Well, if you must know, it's about my wife. I got word that she passed away not long after I, and that she too was crossing the land of the dead on foot. It is said that all lost souls come to Rubacava, so I came here to wait for her. You must love her very much, also. Yes, this is true. Of course, she also has all of my money. How do you know your wife hasn't gone ahead of you? Oh, Manny. If she had arrived here first, surely she would have waited for me. Charlie? Blev Downton Abbey av allting.
I'll help you find your wife. What did she look like? Oh, here. I got this from the DOD and made copies to hand out. Isn't she something? She must have been beautiful with skin. Weren't we all? So, know a good place to stay in town? What's your price range? Somewhere around the high end of nothing. Then maybe, young man, it's time you started thinking about a job. Can you get me a job here? Have any skills? Sales? Well, that does qualify you for a certain position, but we only have one mop. Ooh, burn. I'm looking for a woman named Mercedes Colomar. Well, no one's come through town by that name, and you can take it from me. I, too, am looking for someone, so I watch the comings and goings around here very carefully. I'm sorry, Manuel. I've got to get this place ready to open. Right. I'll let you know if I see your wife. She'll be the one asking for her beloved Celso. Det känns som att jag har missat någonting. Ska inte jag få ett kort på henne? Are you sure I can't sleep in the back? There's only room for one. Ja. Här kommer jag också ihåg. Gud, det är så mycket som blir flashbacks nu. Och jag kommer också ihåg att jag visste inte vad jag skulle göra vid det här laget. Så här, var ska jag gå någonstans? Och så till slut så och det är väl lite sån här grej med äventyrsspel och framförallt med Tim Schafers äventyr, att man måste prova allting. Jag bara, vad ska jag gå någonstans? Och så jag plötsligt bara i ren desperation så jag vet inte vad jag ska göra. Så sprang jag ut här. Bästa rösten. Yeah, tourists. You gotta watch your step around here, stranger. Rubicava ain't the quaint little port town she used to be. Well, hell, looks like there's a new vessel in town. Pardon me whilst I go check her out. Så jäkla grym röst. Jag kommer inte ihåg vad han heter nu. Kaiser. Vad jobbigt. Nu måste jag dubbelkolla. Jag googlar omedelbums. För tyvärr är han inte med oss längre. Men han rökte och drack som en borstbindare tydligen. Och var tvungen att ta rökpauser kontinuerligt under inspelningarna. Tony Plana har jag inte ens sagt med. Tony Plana kan du känna igen om du tittade på Ugly Betty. Han var Bettys pappa, spelade han. Tony Plana är ju Manny Calavera. Då ska vi se vad han hette. Nej, Domino Hurley var det inte. Nu ska vi se. Dockmaster Velasco. Vad har vi honom? Där! K.E. Cooter. Så grym. Så grym. Plopp. Men vänta, fick jag fotot förresten? Jag kanske fick. Ja, det fick jag. Jag var bara ouppmärksam. It's Celso's wife. Actually, I don't think skin would help. Well, actually, it's mostly stock with a few mods here and there. So, would those be glass packs I'm hearing, or turbos? I've always wanted one of those jackets. There was this one high-pitched whine it was making, really grating noise, you know? And I searched and searched, but I couldn't find the source of the noise until we pulled in here. Was it the blower? No, it was Manny screaming in the back like a cat tied to a cruise missile. That's a good one. Hola. Hey, Manny, Dockmaster Velasco here says he's got a place we can dry dock the bone wagon for a while. Oh, yeah. We can't leave a beauty like this out in the fog, or her chrome will get pitted. Pitted? Did you hear that, Manny? You folks gonna stay in Rubicava for a spell? I might be here a while. Is there any work in this town? Well, there's lots of work down at the docks, but it's all union work. And I just don't see you in that union. How do you get around here with all the mist? When you've strolled these docks as long as I have, Pilgrim, you know where you are by the smell of the sea.
by the sound of the lonely foghorn, by the icy touch of the cold, salty air. Wow! Manny, could I have an eye patch? Eye patch, ytterligare ett ord som 13-14-åriga Christian inte visste vad det var för någonting, som jag var tvungen att springa ner till det enda lexikonet vi hade för att kolla. Vad är en eye patch? Och så bara, eye patch. I learned a new word. Can I just ask, what is under the eye patch? Because I know it's not an eye. Oh, well, when I was alive, I had an eye patch like this. This one's just for the phantom pain. And that one eye socket used to scream like a banshee when the trade winds blew, so I plugged her. We're here looking for a woman named Mercedes Colomar. I'm not too good with names. Did she have any distinguishing marks or a tattoo? Not that she showed me. Well, like I said, I'm as good with names as you are with the fog. Hey, Manny, we were in the middle of a conversation here. Hey, okay. Ska vi ta fram fotot? Nej, men det hörs ju att han röker och har druckit, eller rökte och drack en hel del. Men rösten han får som resultat, jag vet inte om det är värt. Alltså jag har ju aldrig rökt eller snusat i hela mitt liv. Jag har naturligtvis druckit både vin och öl och sprit, men har skurit ner något enormt på det. Så jag kommer aldrig nå den delen. När jag blir, om jag har turen att få ha kvar rösten och få fortsätta att jobba med det jag gör, så kommer jag aldrig hamna i Velasco håller på att vrida nacken av sig! Nu är han tillbaka. Så kommer jag aldrig hamna i den kategorin med röstskådespelare som har den där typen av... Men det ska bli väldigt spännande. En vuxen mans röst är ju inte färdigutvecklad helt förrän vid 35 års ålder. Och jag är 33 nu, så jag har 2 år till innan jag... Ja, i princip låter som jag kommer att låta. Jag tror inte att det kommer hända så mycket, men... Ja, spännande är det i alla fall. Nu visar vi kortet. Ever seen this woman? Oh, if this is the woman you're looking for, take my advice. Forget about her. She sailed out of here weeks ago in a cozy portside cabin built for 2. And she wasn't alone. How do you know she sailed out of here? I don't believe it. It's a tough break, Junior, but you gotta face it. Here, look it up in my port log if you want it in writing. 6 weeks ago on a Tuesday. Ticket for 2, paid in full. I cracked the champagne on the bow myself. Hey, Manny, we were in the middle of a conversation here. Hey, okay. Look, I know how you feel, son. Once I lost a very special lady myself. I waved to her from the docks as she sailed out of port, and I never saw her again. What was her name? The SS La Mancha was her name, but don't make me talk about her, because I just can't do it. SS is steamship? Eller är det sailship? Kan man säga så på engelska? MS är väl motor? Gud, jag kan ingenting om båtar. Jag kan ju googla det här, men I won't. Jo, jag kommer googla det sen. Men jag tror att SS är steamship. SS La Mancha, steamship tror jag det. Inte 100% säker, men 95. Då ska vi sätta igång. För här var det CD-ROM-byte i originalet av förklarliga skäl. Var det 2 CD-skivor? Det var det som var så konstigt. Om det var 2 CD-skivor så var år 1 på skiva 1, år 2 på skiva 2, år 3 på skiva 1 och år 4 på skiva 2. Om jag minns det rätt. Får rätta mig annars. Kommentarsfältet. Good to see one of my clients doing well. Då tar vi och visar loggboken. Nej, där. Se vad det står. Velasco's logbook says Celso's wife took a bunk with a hunk. Celso, your wife sailed out of here 2 months ago with another man. It's all in there. Oh, Manny, is there a greater constant in nature than the treachery of women? Forget about her, Celso. Have you forgotten yours? I'm going after her. You take over my job here. This mop at least will never let you down. That compass in the handle will sure come in handy too. Fortfarande bästa transition-scenen någonsin. Och se det här ganska nergångna matoteket, eller på att säga. Och sen bara... och så byter till musiken. Håll i det nu. Jag ska vara tyst, jag ska bara njuta.
Hey, boss. You gonna come downstairs? I got a customer asking for you. You know I don't like to mingle with the customers. Well, you may want to mingle with this one. She sounds like your type. Well, looks like a quiet night in old Rubacava. Så nära men ändå så långt bort. Jag blir fortfarande emotionellt investerad i de här karaktärerna och blir så här, tänk om man bara hade ja. Men där avslutar vi det här avsnittet i Grim Fandango genomspelningen. Vi är i Rubacava, det vad jag minns i alla fall längsta året i serien och det mest fantastiska. Här kommer liksom allting tillsammans. Film noir, stämningen, musiken, dialogen, karaktärerna. Här är det som bäst. Och vi sätter igång med det i nästa avsnitt. Om du gillar serien får du gärna trycka på like eller prenumerera eller kolla på de andra avsnitten och sådär i spellistan. Men det är helt oviktigt. Tack så mycket för att du kollade på det här avsnittet och hoppas att vi ses i en video framöver. Ta hand om det, sprid närkärlek både på nätet och sprid kärlek runt om i världen för den behöver det. Och så tar du hand om det, är rädd om det och tar hand om människorna runt omkring det så hoppas jag att vi ses. Må så jättegott. Rubacava. Tjong!